Välkomna till Swedish Podders. Jag tänkte tala lite om film och serier. Det blir ju något liknande som vid jul där, men nu ska vi ta lite favoriter. Ja, precis. I största allmänhet, inte bara favoriter till jul. Och det självklara för mig då, det är ju Star Trek. Ja, man kan ju inte lita på det där med den andra franchisen som har W i sitt andra namn. Nej, det är inte ens i samma klass. Nej. Vad var det vi såg? Hörlurar med sladd i framtiden. Ja, i Star Wars lyckades de Han Solo använda framtidsmedlet hörlur med sladd. Medan i Star Trek var det trådlöst redan 1966. Vi har väl originalserien, Next Generation, Voyager. Mellan originalserien och Next Generation kommer ju en tecknad serie. Deep Space Nine. Och nu kommer den hel radda. Även Nickelodeon kommer ha något. Star Trek, Lower Decks, Picard. Mm. Alla möjliga. Nu är det jättesvårt att hålla reda på. Discovery hette den som gick, som inte gick. Ja, Discovery. Det var det som var lite seg i början. Ja, men det var... Sen kom ju Picard. Då kändes det kom den rätta Star Trek-känslan. Det går ju lite på olika tjänster också, så man måste ju ha flera stycken för att få tillgång till de nya serierna. Men så mycket vi alla. Ja, det blir perfekt. Så har vi långfilmerna sen också. Och den, jag tror den som jag gillade dess första kontakt. Och kanske samtidigt Voyage Home. Ja, First Contact är ju bra. Alltså, det kan man inte säga annat. Men min favorit är ju The Voyage Home faktiskt. Där ju. Ja, det är när Captain Kirk och Mr. Spock kommer till 80-talet i USA. Mm. Och Chekhov frågar på sin fina ryska efter nuclear vessels. Ja. Och det uppskattas väl inte av polisen på ett sätt. Och han sitter i förhör. Det är ganska roliga scener som utspelar sig. Bones utnämner 80-talets kirurgi till rena stenåldern. Ja, The Dark Ages. När han ger den där kvinnan ett tablett så hon... Det växer upp en ny njure istället för att hålla på med dialys hela tiden. Ja, precis. Ja. Och hur Spock behandlar den där punkan också, det är lite roligt. Ja, just det. Mm. Ja, det var ju Star Trek. Jag vet inte, har du någon annan favorit? Jag har ju Keeping Up Appearance, det är ju en serie. En engelsk serie, så det är ju engelsk humor. Så att man får ju lite extra varning där på engelsk humor. I England har de fortfarande humor. Ja. Nej, ja, England har Fawlty Towers, det har Only Fools and Horses. Ja, inte jag sett. Och sen har du ju, vad heter det? De har ju en massa såna här gamla militärserier också. Pappas armé, eller vad heter den? Nej, jag har missat det. Jag kan bara de här riktigt gamla Father Ted och... Ja, men det här är ju före. Och sen Doctor Who är ju rolig. Den. Det roliga med Doctor Who är att varje doktor går igenom i stort sett samma serie. Ja. Alltid Änglarna och sen är det Daleks och sen är det de här med grejer som hänger. Och sen är det de här andra, vad heter de, som har robotansikten med någon grej som går upp så. Mm. Ja, det hade du bättre koll på. Jag kollar lite av och till sådär. Det är väl den här nya med hon, Whittaker, när hon var doktor. Då var inte alla de där grejerna med. Det är inte David Tennant som är den, våran doktor. Ja, det är väl den vi har tittat på. Vad har du mer på Mrs. Bucket? Ja, precis, det är just det. Den heter ju Skenbedrar på svenska då. Det var ju länge sedan jag gick på svensk tv, jättelänge sedan. Men hon är ju lite så här för mer. Hon vill vara lite för mer så här. Hon vill vara den här övre medelklassen liksom, så där, lite bättre. Det funkar ju inte så där jättebra. Hon har tre systrar tror jag hon har. Och en har ju gift sig rikt då. Så henne accepterar hon allt vad hennes konstiga man gör. Liksom. Det är okej. Men vad hennes andra två systrar, det nej. De bor inte lika fint och fräscht som hon gör. Då. Just det är de som är hunden som bor i bilen också. Ja, precis. Så att de är hon ju inte så glad. Den tredje är ju en sån som springer runt med den ena och den andra. Ja, precis. Ja. Så att, och hon försöker ju att gömma sin del av den familjen. Så liksom att hon inte känner dem riktigt och så. Är det inte alltid The Wicker och någon major som är fina att umgås med? Och vad heter hon, den där tanten som var med där till välgörenhetsgrejen? De var ju också fina nog. Och grannen, hon är inte riktigt fin nog, men hon blir inbjuden på te ibland. Ja, precis. Eller för broderns skull.
Ja, fast hon har väl alltid blivit inbjuden, för hon gör ju inte så mycket väsen av sig. I can't just ask them to go away. Richard, you know I love my family, but that's no reason why I should have to acknowledge them in broad daylight. Ja, det var ett exempel på vad hon tycker och tänker om sin familj. Ja, som sagt, hon gillar sin familj, men hon tycker faktiskt inte hon ska behöva visa att hon känner dem i dagsljuset sådär inför alla. Det är inte okej. Nej, det är inte okej. Jag tycker om henne, jag skulle vilja vara som hon är. Lite grann. När det gäller hennes inredningsstil, älskar jag. Matchande sängkläder med nattlinnet, med tapeterna. Det är samma mönster. Nej, sådär tycker jag. Hon har liksom, allt som ska vara perfekt gjort. Och oftast det går ju inte. Det går ju inte att ha så perfekt hela tiden utan att det är liksom någonting händer. Ja. Då har jag gillar också, den är också engelsk naturligtvis, Miranda. Det var hennes namn som det är lite modernare. Hon är mer så här. Hon har lite fysisk humor lite grann också. Ja, och hon tillhör då också överklassen då, men hon passar inte riktigt in, för hon kan inte riktigt föra sig i sociala sammanhang. De andra tycker inte att hon har växt upp så här, och de tycker att hon är lite barnslig, men hon är sig själv liksom, och jag tycker hon är jätterolig. Och så är hon ju, hon fick ett arv då, så hon köpte en liten skämtbutik som hon anställde sin kompis att jobba i. Så ska jobba tillsammans då, men hon springer ju runt. Det är mest hennes kompis som jobbar och tar det på allvar. Så har hon en kompis som heter Gary, som Miranda är väldigt kär i också. Och hon gör ju allt för att imponera på honom liksom. Och det går inte så bra när hon inte kan föra sig riktigt social sådär. De har en nyinspelning i USA nu med hon från Big Bang Theory. Hon i alla fall, hon ska vara den som har rollfiguren Miranda i USA då. Men det var så pass kontroversiellt att hon, Miranda, ägde en skämtbutik. Så att hon får äga ett café istället i USA. För att de klarar inte av det att hon hade en skämtbutik. Nej. Så det är lite, då blir lite, det missar ju redan där, missar man ju skämterna lite grann. Om du är en lättkränkt person så ska du nog inte titta på det här heller. Nej. Jag har ett klipp här också. I just saw Gary. He's working next door. No way. And? I told him I was an Olympic gymnast. Ja, hon ljuger för allt för att imponera. Så det blir bara fel hela tiden. Någonting hon gör som jag skulle vilja göra, det är, hon har något som heter Fruit Friends. Det är någonting som jag skulle vilja göra. Hon tar helt enkelt frukter och så sätter hon på ögon på dem. Och sen ett leende. Och sen är det hennes vänner, för hon bor ju naturligtvis själv. Jag skulle vara stilla där. Det skulle jag göra. Jag tänkte på jättelänge sedan jag såg och jag bara, åh vilken cool idé. Absolut Fabulous och Victor Dibley och de här, de är ju också ganska roliga. Ja, Absolut Fabulous, den är ju, och det är också så här man inte kan titta på, man förlämpar det alltid. Två damer som har någon modeagentur eller vad det ska vara. Ja. De är alltid för fulla för att jobba. Ja. Det är alltid dottern till den ena där som får ta hand om allting. Ja, för att hennes mamma beter sig inte som en mamma. Och så åker hon runt i limousin och dricker champagne fast de inte har några pengar egentligen. Ja, precis. Ja, hon har ju pengar, men de gör ju av med dem lika fort. Eller ja, det är ju Edna, eller Edvina i alla fall som han heter. Det är ju hon som jobbar på ett företag, så hon tjänar väldigt mycket pengar. Men att hennes kompis Patsy Stone, hon hänger på henne liksom. Men ska vi inte gå och äta lunch på det där dyra stället? Eller ska vi inte gå och göra det här eller göra det här? Liksom, du behöver inte jobba. Och så springer bara ut och dricker hela tiden. Ja. Ja, man blir lite förvånad att de har några pengar kvar överhuvudtaget. Ja. Är man på rätt humör så är de faktiskt jättekul. Ja, de är jätteroliga. Ja, men det byter, nej, då måste man nog lite mer på rätt humör tror jag, tycker jag, för mig. Ja, i alla fall. Ja, men det är, jag menar det. Och även Pangbygget som heter på svenska, med Fawlty Tower som heter på engelska. Mm. Man ska, jag vet inte, det finns inte så många avsnitt av Fawlty Tower, så är det 12 stycken eller någonting? Ja, det är inte så många där. Nej. Men det känns som jättemånga. Ja. Då ska man titta på den här skylten som det står Fawlty Towers på utanför varje gång. Den ändrar sig för varje avsnitt. Ja, och sen var det ju lite som att, jag vet inte om det är sant eller inte, att det var ju något hotell han hade fått inspiration av.
en hotellägare som betänder sig ungefär på det där viset. Lite besvärad över att det kommer gäster överhuvudtaget. När jag ska lämna tillbaka tomten till Mr. Riley, det är en av de roligaste scenerna. Har du något mer på engelsk tv-serie då? Ja, men det är som du, Vicar och Dibley, det är ju hon... Ja, jag heter inte hon Dawn. Mm. Ja. Och hon är ju himla bra alltså. Det är om en kyrkoherde i en liten engelsk by. Och kyrkorådet då som kommer. Och det är ju någon bonde. Och sen har ju någon assistent. Men hon är inte med i kyrkorådet. Hon är bara med som assistent i kyrkan. Och sen är det borgmästaren. Ja. Eller vad är han? Ja, och borgmästarens son. Han får med i rådet. Det är ju, naturligtvis. Och sen är det någon som står för maten i kyrkan och blommorna. Jo, den gamla tanten då. Hon brukar, hon gör mat till de här mötena då ibland också. Och hon blandar typ gräddtårta, sen slänger hon i lite vad som helst, ansjovis i det, för bara för att experimentera. Typ. Och han är bonden, han är helt galen. Han har den enda samlingen av enbenta höns eller något som är jättetokigt. Ja, precis. Ja, för att han är jättekonstig, den där bonden. De skulle ju rädda, de skulle ju släppa på vatten över den här byn, för den ligger i en dal då. Och då måste man ju tvungen hitta på någonting exotiskt sällsynt djur som finns där som inte kan förstöra byn då. Och då kommer han på att han ska hugga benet av någon av djuren. Så den blir trebent, det är sällsynt. Ja, vad heter den där förresten? Chatwick Estate, var inte det också ganska rolig? I alla fall den första, andra säsongen, så där innan det var tråkigt. Chatwick Estate? Menar du Shameless? Ja, Shameless. Ja, den är bra. Ja, men det var väl inte jätteroligt sen när det liksom började om igen. Men då var det börja om igen? Ja, men det kändes ju som igen, att de kom ingen vart sen. Och sen kom den amerikanska Shameless och då var det jättejobbigt. Ja, den är inte alls samma. Men jag tyckte den var otroligt rolig. Och liksom sådär. Deras pappa är helt vansinnig, totalt vansinnig. Han, jag vet inte riktigt, och hur han överlever vet jag inte heller. Han springer alltid på baren och käkar e och dricker öl. Ja. Vad heter han? James McAvoy var ju med i någon första en eller två säsonger. Han var bra, otroligt bra. Han är ju senare känd som den yngre Dr. X i Marvel Universe. Han killen i rullstol, Xavier. Han satt inte i rullstol från början. Nej, inte från början. Men man får se i någon av de här filmerna, jag kommer inte ihåg exakt vilken det är, hur han hamnade i rullstolen. Utan spoilers så skyller jag på dig. Ja, det får du se i filmen. Men var det någon mer engelsk tänkte du på? Ja, jag tänkte A Touch of Frost, det tycker jag. Det är ju en lång filmserie som jag gillar i alla fall. Det är ju D.I. Frost, han löser fall. Det brukar vara ungefär en lång film. Jag kommer inte faktiskt ihåg hur många avsnitt det finns, men det är ju ungefär som Beck, alltså. Det är långfilmsavsnitt. Har vi något mer på engelsk då? Jag har säkert glömt en hel del, för engelsk tv tycker jag är väldigt bra. Jag kollar ju på, det brukar vi kolla lite gemensamt på, Midsommarmördare, i alla fall i början där. Ja, just det, Mordet i Midsommar. Alltså det är ju skämtet, det är liksom, det är ingen som, det finns ingen kvar i Midsommar. Nej, precis. Hur stort kan det vara? Ja. Bäst att gå till grannkommunerna lite också. Ska vi stanna där på engelsk och gå till amerikanskt eller? Ja, kan vi göra. Jag har ju, X-Men. Ja, det finns ju där. Marvel tycker vi båda, hoppas jag. Ja. Det är väl, var väl hyfsat fix i den här senaste i alla fall. Det var lite tråkigt tidigare när Hulken har bytt för varje film. De har ju liksom inte lyckats få samma skådespelare och vara kvar. Men nu i de sista rebooten här så har de ju han, vad heter han, Mark Ruffalo, var Hulken hela tiden. Mm. Det är väl lite roligt. Mm. Likadant att de håller ihop det med att han alltid är Tony Stark och Thor alltid är Thor. Och att det är samma skådespelare som återkommer i hela den här filmserien, eller vad man ska kalla det för. Och Dr. Strange minns jag från min barndom när man läste serietidningar. Hulken har jag läst som serietidning. Spidde var väl egentligen den man läste mest som serietidning, tror jag. Inte jag. Jag läste alltid X-Men. Alltså, det berodde ju på också vilka som var med i Spidde. Och ibland hade de ju lite olika i... Ja, nej, men just serietidningar var ju, det är nog mest folk känner till som amerikansk film idag. Mm. Vad finns det? Det är ju Farscape. Supernatural. Ja, Supernatural. Ja, har vi något mer på amerikansk serie? Amerikansk. Som är lite utmärkande. Så. Vampire Diaries. Ja, Vampire Diaries, ja. Teen Wolf. Ja. Ja, det finns ju en hel bunt.
Men Vampire Buffy och vampyrerna, med tanke på engelsk så fanns det också Red Dwarf, det glömde vi nämna. Ja, den var ju bra. Det var så dum så de inte glömde. Men så om man går till amerikanskt igen då, vad har vi? Sina, Warrior Princess och Hercules. Och... Young Hercules fanns ju också, men det stämmer inte lika mycket på. De var inte lika bra. Ja, det var där vi träffade han första gången. Vad heter han? Heter han Ryan? Gosling. Ja, Gosling, ja. Mm. Vad är han som spelar i unge Hercules? Men alltså han i doktorn i nya Star Trek-filmerna är ju, han var ju Caesar i Sina, tror jag. Men jag tänkte säga om Vampire Diaries, det var ju det att de hade ju först serien Vampire Diaries som gick. Sen efter det så kom ju, eller samtidigt kom någonting som heter Originals, hette den serien. Ja, ja. Och sen efter Originals så har de nu en serie som går som heter Legacies. Så den har jag följt faktiskt, de serierna. Inte för att det kanske är superbra, men det är bättre än... Ja, jag tycker det är bättre än de andra nu, som de bara slänger ut serier på serier på serier på serier liksom. Men man såg också i Legacies att de... Om man säger så här, när Supernatural försvann känns det som att alla börjar kopiera hur de hade handlingar och lite sådär. Den makes i Legacies att den är mer som Supernatural. Det kommer se som nästan hette Supernatural också. De hade super någonting i namnet också. Det handlade alltid om bröder. Eller vad män, heter det? Super eller... Unreal eller något sånt där? Ja, precis. Alltså, helt totalt. Ja. Nej, de har ju lyckats ganska bra Supernatural. De har ju 15 säsonger. 16. Eller 16. Mm. Så de har lyckats hålla ut. Den längsta serien som har gått. Vampire Diaries och Supernatural. Jag vet inte. Simpsons är väl längre? Ja, som handlar om det här. Alltså, ja, du menar i den här genren. Ja, det är den längsta gående. Ja, nej, men jag tycker det är imponerande ändå att de har... Det är som alltid, när man, om man tar en sån här lång serie så är det alltid någonstans på mitten som det slackar lite. Ja, jag tycker Supernatural i alla fall håller ganska hög kvalitet. Så vi pratade ju om Star Trek förut och de gör ju 7 säsonger i de flesta av sina serier, i alla fall de gamla. Jag kan säga på mitten säsongen har det inte ens hållit där riktigt, utan det har ju varit... Någonstans har de första 2, kanske 3 säsongerna har varit väldigt bra och sen de sista 1-2 säsongerna, sen någonstans på mitten har det varit lite idétorka bland de som har skrivit manus och sådana saker. Som helhet är det ju väldigt bra. Så var det någon mer serie som du tänkte på? Ja, jag gillar ju Farscape. Men det var inte många säsonger på den tyvärr. Nej, Farscape var väl... jo... Nej, jag tänker på fel då. Ja, Firefly. Jag tänker på Firefly. Den oj, gillade jag verkligen, men det var ju... Firefly, det var bara en säsong. Och den jag tänkte på. För Joss Whedon. Jaha, vad samma som gjorde Buffy, Vampire Slayer. Mm. Det var en säsong, sen var det nedlagt. Alla trodde att det här var nästa långkörare. Han var lite liksom, cowboysar i rymden, eller vad man kallar det för. Ja, mm. Så åkte de liksom mellan planeterna och försökte tjäna pengar. Men, var det, men det var inte de som gjorde film? Nej. Jo. Men vad var det de? När serien lades ner så hände det väl ingenting på ett tag. Men sen var det en lång film som heter Serenity. Mm, den är bra också. Mm, det är han. Vad heter han? Han är med sen i Peter Jackson. Jag tycker han är ganska rolig i alla fall. Han kaptenen på Firefly. Och sen är det hon som är med i Terminator sen. Den här tv-serien Terminator. Ja, det är Sarah Connor Chronicle eller något sånt där. Mm. Den var bra, den serien. Den försvann också bara helt plötsligt. Jag tyckte den var superbra. För Sarah Connor där, det är hon är med i Game of Thrones sen. Ja, som hon heter ju Lisa Hale eller något. Hon är ju Cersei i Game of Thrones. Game of Thrones, det tittade du aldrig på. Nej, jag tittade inte så mycket på Game of Thrones. Det var nog mer din grej. Sen Vikings var mer din grej också. Ja, det jag kollade på. Gud vad bra den var. Om vi går in på filmer så var det ju den där som jag boxade, jag fick en dig. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Resident Evil, ja. Resident Evil är ju bra också. Det är hon. Hon är med i Femte elementet också. Ja, precis, hon har huvudrollen där. Resident Evil är ju en ganska bra serie, tycker jag. Men jag förstår inte varför de gjorde en som tecknade. Det var ingen som tittade på den. Däremot så finns det ju en hel mängd med tv-spel som filmerna bygger på. Ja, jag har ju aldrig spelat det faktiskt. Jag tror du spelade det, va, eller? Ja, jag spelade någon av dem. Jag kommer inte ihåg om det var på kuben. Vi kanske ska prata om spel en annan podd, kanske. Ja, vi kan prata om spel en annan gång. Mm. Och Terminator vill jag säga. Man får inte glömma Terminator. Nej, men det var väl T2 som var höjdpunkten. Den var ju superbra. Superbra. Sarah Palm Street. Gud, vilken serie. Gud, vad bra den var.
Jag kollar även mycket på, vad heter de? Hellraiser, de första där som var. Det var ingen favorit till mig. Nej, kollar jag också på. Det var så Pinhead? Bra. Ja, Pinhead, ja. Det ja, jag känner till det, men det har ingenting som jag... Nu när man tittar, man bara, man ser alla effekter. Det var någonstans där som idén till Comic Con föddes, antar jag. Ja. Ja, det har vi ju faktiskt lite film från när vi har varit på Comic Con uppe i Stockholm, Kista. Kan vi klicka här någonstans? Det kan jag gå in och kolla. Det var riktigt roligt. Det är lätt att halka in på fel saker. Men det skärper oss. Men Harry Potter då, är det amerikanskt eller engelskt? Ja, det är väl en brittisk. Det var lite Disney som ville köpa den också. Fast det skulle ju bli en helt annan Harry Potter då. Nej, det var ju det att de ville ha en amerikansk regissör. Ja, det var något. Och där gick inte hem. Nej, ska vi ha de här PK-amerikanerna till allting då, då blir det bara en smet. Jag fattar som att han ville väl liksom släta över allting otäckt som händer. Då blir det ju inte Harry Potter liksom. Det är liksom roligt och det är lite makabert. Det kan man inte säga att den är. För det är den. Men, nej, det får inte bli för mycket farinsocker eller maple syrup på sakerna. Då blir det inte bra. Ja, hur kan vi ha glömt och missat att säga Alien? Oh my god. Det är en av mina favoriter. Ja, och sen finns det ju Predator då. Ja, den är bra. Har det varit, kom ju några filmer med Alien vs. Predator. Så det hänger ihop lite grann. Och så får vi inte glömma att säga Tremors. Tremors är ju en kult. Ja, det är ju klass med Dune. I love it. Vad då klass med? Dune. De har ju också sådana maskar som kommer upp i röken. Dune. Jag förstår mig inte på den för överhuvudtaget. Dune var ju, som jag minns i alla fall, den första filmen jag stötte på Patrick Stewart i. Utanför så. Next Generation. Jag såg Patrick Stewart första gången i Excalibur när jag var liten. Första gången jag såg, han var ju med i Excalibur och sen var han ju med i, var han inte med i Men in Tights också? Jo. Han har haft lite... Jag såg honom senast, då såg jag honom i Charlie's Angels, den senaste versionen. Med. Men såg du honom i Safe House? Jag tror det hette det. Ja. Den var så otroligt bra. Det spelade han väldigt bra. Det är så här typiskt liksom att ja, men du är bara paranoid. Ja, fast varför man är paranoid betyder ju inte att man har fel. Nej. Det är otroligt bra. Jag tror jag minns där att han hade sån cool telefon. Det var ju typ den första telefonen med touchskärm på. Aha. Fast det var ju inte touchskärm som vi tänker oss idag. Den moderna touchtelefonen får man väl nästan ge Steve Jobs. Men touchtelefonen var faktiskt inte hans idé. Ett företag, ett franskt företag som heter Alcatel som faktiskt gjorde den första touchtelefonen. Ganska långt innan iPhone. Om man räknar i telefontid. Men det är väl inte vad historien vill skriva, förstår jag? Nej, där står det säkert bara att Steve Jobs fann touch-telefonen. Vilket han inte gjorde. Bessie visser som vi är då. Ja, men alltså det var om filmen Safe House. Ja, det noterade inte jag än, så den tyckte bara var otroligt fascinerande. Är det satt kvar hos mig? Ja, nej, det som satt kvar hos mig det var ju där liksom att man ser åt folk att de är paranoida och pratar om saker och ting och sen så visar det sig intressant. Jag menar, det är ju många konspirationsteorier som har visat sig vara sanna och är sanna. Liksom. Nej, men vi ska inte prata om konspirationsteorier, vi ska ju prata om film. Nej, det är en annan. Hade vi inte en konspiration? Jo, vi har en konspiration, så vi kan titta på det här någonstans. Någonstans. Ja, det är tokiga. Ja, nej, konspirationsteorier ska vi inte prata om. Nej. Vad har vi mer för film då? Ja, herregud. Sagan om ringen. Jag vet inte, böckerna är ju himla bra alltså. Ja, böckerna, när man läser böckerna så är det ju bättre naturligtvis. Mm. Men det är ändå... Man har kapat och kapat och kapat i filmerna för att hinna med. Men det är ändå bra gjort om man säger, det kan man säga i filmerna, att han lyckas få ihop det. Jag menar, det var ju ett försök för länge sedan som jag vet att jag kommer ihåg att jag tittade på när jag var liten, väldigt liten. Ja, den halvtecknade jag. Jag först var det människor som vanligt. Och sen helt plötsligt så är det tecknat och jag tänkte, jag måste ha sett fel liksom. Nej, det var en jättekonstig version. Jag har sett den också. Ja. Var det nyligen kom fram med en rysk version också? Va? Ja. Vad är det då? Du får leta på YouTube. Ryska sagor om ringen. Det var tydligen väldigt parodiskt. Jaha, okej.
Ja, nej, det finns ju miljontals för filmer och vi kommer... Gör vi en sån där film på till så kommer vi säkert upprepa oss. Nej, nej, nej. Jag kommer inte komma ihåg vilka. Jag vill bara säga Tremors. Det finns flera filmer om en Tremors. Flera ja. Filmer. Jag tror jag har alla dem. Inga såna. Om vi sen tar svenska kanske, det har vi inte pratat om. Svenska filmer, ja. Serier och filmer, det är Beck till exempel, det gillar jag. Sen var jag ju... Han, den nya norrmannen sa han med, jag tyckte det var bra. Han var väl med i Game of Thrones också. Ja. Sen vad har vi mer svenska? Saltkråkan. Ja, det tittar man på när man var liten. Madicken tittar man på. Jag tittar inte på de här barnen. Ja, men den barn i Bullerbyn, det är aldrig någonting som jag fastnar på. Rederiet, varuhuset. Ja, vad heter den då? Goda grannar. Och sen den här... Det var, inte god, det var någon sån här hjärta som gick så här. Vad hette den? Jag var med. Men vad är Skilda världar? Just det, Skilda världar som kan vara. Och sen var det ju den här... Det, för det var en film jag gillade. Jag och en kompis gick på bio och kollade på den. Mimmi och Reine i fjällen. Åh, gud vad jag skratt. Ja, det var en av de roligaste filmer jag har sett. Ja, just det. Ja, nej. Annars var det Fem myror. Lära sig alfabetet. Och du som gillar han. Vilse i pannkakan. Ja, Vilse i pannkakan. Vilken fantasi han hade. Otrolig fantasi. Som Bodd. Och Tuffa gänget. Och sen Kalles klätterträd, det var ju en riktig serie däremot. Den var bra, den var otroligt bra. Han ligger uppe på trädet och drömmer om Emma hela tiden. Och sen gillar ju jag också, liksom jag, som jag, så gillar jag boktipset. Det var ju en av höjdpunkterna, boktipset. Det var ju, Och så vignetten med anslagstavlan. Ja, och solen går upp och ner den också. Ja, på nyheterna, ja. Det var ju så beskaffat på, när jag var liten, att... Det fanns ju bara ettan och tvåan. Ja, när jag var liten också. Och det var fortfarande vanligt med svartvit tv. Och så tittade jag på Vetenskapens värld. Jag kollade på Dokument. Vet du inte, Dokument. Ja, det var de här kugghjulen som åkte så här, som var lite speciella. På vad då? På? Vetenskapens värld. Uh-huh. Det var så här ovala kugghjul som lyckades få passa in. Och så kollade jag gärna på serier där, eller serier, man ska säga, när hon, Dabrowski, intervjuade folk också. Hon intervjuade Kaddafi och de här, liksom. Men det var inte Stina Dabrowski, var inte hon med Nöjesmaskinen också? Jo, ja, Nöjesmaskinen, ja. Den senare Nöjesmassaken. Nöjesmassaken. Med Sven Melander och han. Jon Skolmen. Åke Kato och vad heter han? Det var ju så bra. Den sista killen. Var inte där var med? Dassrulle var med. Jo, Elman, mitt rulle. Jag ska gå på Dass. Dassrulle. Det var lite humor där. Ja, Macken också. Nej, ja, det var inte... Men det är en serie, Macken. Ja, Macken är en annan serie med, vad heter de? Galenskaparna. Ja, den var ju bra. Husvagnens låten är ju guld. De kommer in i samma av varandra. Eller likadana av varandra. Inte samma. Samma blir svårt. Det var precis så hur svensk husvagn som mest gick till på den tiden. Ja, men jag känner igen mig själv liksom. Ja. Och taxen. Ja, det hade vi också. Jag gillar bäst av allt med typ 80-90-talet. Det var inte så jävla prätt då. Nej, och det, vad heter den här Nattsuddarna satt jag och tittade på också. Ja, ah, just det. Vad heter, vad heter de? Vad heter han? De var ju två stycken killar. Ja, så var ju hon med där också. Nej, men det var inte Nattsuddarna. Nu är den andra du menar. De satt och drack. De också. Det var två killar och en tjej. Och där var ju han från Göteborg. Och sen han som var väldigt lång och smal. Och hon som satt i mitten, det var hon som har den här... Vad heter det? Spökar i Sverige. Vad fan som heter det? Ja. Men jag tänker på Nattsuddarna. Jag vet inte vad de där hette. Men det är inte Nattsuddarna. Nej, men Nattsuddarna var... Vad var det då? Det var ju två killar. Det var två killar. Jag satt och tittade i mitten. Det var två killar som satt och drack och kollade filmklipp från hela världen och satt och rökte. Jag tror inte de var riktigt nyktra någon gång. Och så var det alldeles mörkt och dysigt som man såg dem knappt. Är det bara jag som kommer ihåg dem? Svante, ett av Svante. Svante Grönberg, ja. Ja, och så var det en till som satt. Kommer du ihåg dem då? Nattsuddarna. Ja, men var inte det Nattsuddarna också? När hon var men de satt ju i en studio. Alltså vid ett bord, va? Gjorde de inte? Ja, eller inte, eller studio, de satt ju inte som de andra såg ut som att de satt vid vardagsrumsbord. Ska se vad det står om Nattsuddarna.
Nattsudd heter det bara. Jaha, Nattsudd, oh, förlåt. Björn Valde och Svante Grönberg. 1987. Och sen bara vad heter det? 85 fanns också. Han, vad heter han på Radio 1 eller vad är det, heter han nu för tiden? Robert Aschberg. Ja, men det här är inte Robert Aschberg. Nej, men han hade ju också ett program där. I alla fall där han stod och rökte och svor i TV3. Han hade ju ett debattprogram där han stod. Men nu pratar vi om Nattsudden. Och de var, som sagt, de visade lite klipp och konstiga klipp från hela världen gjorde de. Jag tror det var från hela världen faktiskt. Från olika nyhetssändningar tror jag de tog klippen eller något sånt där. Nej, det var väldigt roligt faktiskt. Och väldigt konstigt var det. Otroligt konstigt. Jag kunde inte sluta titta på det. Men vad hette de andra som du menar som satt också? De satt ju också och rökte och höll på. Diskutabelt var det med Robert Aschberg som jag tänkte på förut. Vad heter det? Måndagsklubben heter den. Måndagsk? Claes Malmer och Lenny Norman. Ja, nej, det fanns faktiskt en hel del roligt. Även i Sverige. Kops var en ganska rolig film. Kops var en otroligt bra film. Men någonting som också var bra var den här, vad heter den? Smala Sussi. Det var också bra. Vingar av glas. Det var också samma, va? Den var också bra. Ja, det var den där. Och sen Fares-gänget. Den här andra, vad hette den då? Hette den Akta dårarna, dårarna stängs? Hette den så? Nej, den hette ju inte det. Det var ju någon. Det var en scen där, men vad heter, filmen? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men så hittar vi den här samarbeten naturligtvis med, vad heter den? Bron. Bron, och sen finns det ju en andra vi tittar på, men han dog ju ganska fort. Peter Stormare. Nej, just det, den där Midnattssol. Midnattssol heter den nog. Det var ett samarbete med Frankrike, så det var liksom inte helt svenskt om man säger. Nej, men den var ju rätt så rolig. Eller rolig, men... Den var intressant, den var jättebra. Och sen, vad var det innan Bron då? Det var väl dansk-svensk då? Ja, dansk-svensk, det var ju... Ja, bra. Och någon som låg på varsin sida av gränsen. Det var ju så det började. Där såg man vilken skillnad det var i mellan PK-Sverige och det mer normala Danmark. Danskarna inte faller för det här idiotimen. Nej. Vad heter den där danska serien jag tittar på? Rita. Rita, ja. Den är inte sådär... Nej, titta inte på den, hon blir förolämpad. Men när hon kommer över till Sverige och med en skolutflykt, skolklass. Ja, man känner igen det. Tyvärr. Ni som inte tycker det, men Sverige har ju fan blivit Nordens skämt. Ja, nej, men nu tycker jag nog att... Vi kan inte sluta på det, Christian. Det gillar Leon som tror jag är fransk också. Ja, väl mött till nästa vlogg. Peace!